gjorde det. Förlåt, jag fick vänta så jävla länge. Jag fick lite problem där borta. Ja, men har du grejerna där? Det är Lennart, jag anropar. Jag sitter här vid kiosken i parken. Det är bråk här mellan tonåringar. Narkotikabråk. Skicka en radiobil snabbt. 4-1 uppfattat. Vi kommer. Fan, snabbt. Vi har ju flickan, hon vet säkert hur man är.